Hej och välkomna till vår kanal. I dagens avsnitt tar vi med er på ett äventyr där segling, fiske och matlagning går hand i hand. Vi kommer dyka ner i vår senaste fångst med vår pålitliga harpun och dela med oss av den matlagningsglädje vi känner ombord. Men det är inte bara roligheter. Vi har också en hel del jobb framför oss. Vi ska nämligen ta upp lyra på land för att byta propeller. Oh my god, satan vad högt det är! Shit, höjdskräck i båten, aldrig varit med. Så häng med oss när vi balanserar nöje och plikter och se hur livet ombord verkligen är. God morgon på er. Ja, vi är kvar i samma vik här som vi sågs i sist. Vi väntar fortfarande på att komma upp på land för att kunna byta vår propeller. Och det vi väntar på är ju att propellern ska levereras hit till Spanien från Sverige. Så att tills vidare så hänger vi kvar här inne i vår lilla vik och lever Anchor Life. Men just nu befinner vi oss faktiskt i en marina för att vi behövde ladda lite batterier och handla lite mat och sådana saker. Vad har hänt mer sen vi sågs? Späckhuggarna har lämnat den här rian som det ser ut, eller folk har sett dem lämna. Så att här inne behöver vi nog förhoppningsvis inte oroa oss längre, utan det kommer vara mer när vi behöver lämna viken. Ja, what else? Det har blivit rejält kallt. Det är september nu. Det här blir inget bra ljus. Nej. Det är september och vi har hört att det är högsommarvärme i Sverige. Men här är det faktiskt bara 10 grader just nu. Men det är kallt på nätterna. Så att jag har också börjat sticka ett par strumpor. Så att jag ska kunna ha ett par strumpor på mig på natten när jag sover. Det behövs.
dagen är alltså att vi ska gå till en närliggande vik här. Kanske en timme bort. Det blåser nästan ingenting så det blir motor här inne i vikarna. Och där ska vi försöka fånga lite fisk. Det var där vi låg tillsammans med Solvind och Olivia. Och där lyckades vi få lite fisk. Och Leo har nu blivit inspirerad av Heikki och Erik. Och köpt ett speargun, svenska, spjutsvärd tänkte jag säga, en harpun. Så att vi förhoppningsvis då kan få lite fisk till middag ikväll också. Det hade varit väldigt roligt. Hur gott var det? Då har vi ankrat här i vår lilla vik. En riktig liten pärla faktiskt som vi gillar. Så att vi tänkte att vi svidar om till våtdräkter och sticker ut och ser om vi kan få någon middag. Det är 14 grader i vattnet så att det blir nog ingen långkörare. Men vad gör man inte för att få mat på bordet? Ni behöver inte oroa er. Vi har mat i kylen också om det skulle vara så. Men vi håller tummarna för en fisk. Myself when I'm stressed and upset. You know me better than anyone I know. Darling, we have been to hell and back. That's how I know this is forever. All the years, every single tear, all the regrets and promises. Breakups, bumps in the road, we've been until we break. We keep crashing down, but baby we got up. Yeah, look at us now. After all these years, you're a
den där gröna hinken tom eller? Ja. Oj, den är helt enorm. Den är mycket större än de andra. Gud, var det lite där kanske? Alltså jag skakade så mycket, men nu är det redan... Det är mindre än jag har gjort de andra gånger förra året. Jag var bättre än vad jag trodde att det skulle vara. Det får man väl ändå se som en succé. 2 stora fiskar. Den ena var på 600 gram och den andra var på 1 kilo. Ja, kallt var det, men det var det värt. Vad låg vi? En halvtimme kanske? Ja, timme kanske till och med. Så att det är inte så konstigt att vi blev lite kalla. Men det är varmt och skönt i luften så att vi sitter och värmer oss på butiken här nu och ska käka lite lunch. Efter lunch kände vi oss sugna på att fortsätta fisket, men beslutade oss för att byta vik. Det är en otrolig frihetskänsla att kunna plocka upp ankaret och flytta hela vårt hem till en plats som för stunden känns bättre för oss. Ja, då är det faktiskt round 2 här med fisket. Vi bytte ankringsplats bara, inte vet jag, 200 meter. Flyttade båten till nästa lilla vik och det gick ju så bra på det förra stället så att vi ville prova och se om vi kan få lite mer fisk. Jag är lite för kall, jag borde inte säga vi, så att jag följde med som moraliskt stöd och Leo får hoppa i själv här som är lite mer tålig mot kylan. Så ja, vi håller tummarna på mer fisk. Leo fick faktiskt 2 till fiskar. Bland annat en Grey Mullet heter det va? Mm. Grey Mullet. Alltså inte en hockeyfrilla utan en fisk. Så den tänkte jag tillaga nu och resten har vi frusit in. Så att vi ska ha de kommande dagarna. Ja, så idag bjuder köket på Grey Mullet med en bönsallad till. Fångad av skepparen själv. Idag står det lite båtjobb på menyn. Vi hoppas att vi kommer kunna gå till det varvet där vi ska lyfta båten imorgon. Vi väntar ju på ett paket från Sverige med propellen. Så att idag ska vi fixa och dona lite innan dess. Vi ska tvätta, städa, polera lite rostfritt för jag har börjat rosta lite här och var av allt salt. Och ja, lite annat smått och gott. Att bo ombord på en båt innebär också mycket jobb. Det är alltid något som behöver underhållas, fixas eller justeras. Allt från att hålla båten ren till att se över motor och rigg. Men trots allt arbete är det en livsstil fylld av frihet och belöning. Att vakna upp till nya vyer varje dag och känna vinden i seglen gör alla ansträngningar mer än värda.
säga det att det som inte behöver poleras är ju det vi lämnade in för elpolering hos Pollux. Det ser ju fortfarande skinande blankt ut trots väldigt mycket saltvatten och allt annat som de utsätts för. Så att det är jättekul att det blev så himla bra. Så, då är vi klara för dagen. Nu ska vi laga lite middag. Vi har köpt såna här gambasräkor tror jag det heter. Får rätta mig om jag har fel. Och så... Oj, det är mer konstigt ljus. Så. Och så lite grönsaker och grejer till det. Tror det kommer bli supergott. Matlagningen ombord är en viktig del i vår vardag. Vi älskar att utforska nya smaker och råvaror från de platser vi besöker. Oavsett om det är färska skaldjur från en lokal marknad eller kryddor från ett avlägset kustsamhälle blir varje måltid ett äventyr i sig. Och räkorna steker jag i chili, vitlök och citron. Och grönsakerna i lite vitlök. Och så hade vi lite kvarblivet ris från häromdagen. Det slänger i det också. Äntligen kom vårt efterlängtade paket med vår nya propeller. Självklart var leveransen inte helt smidig, men tack vare några otroligt hjälpsamma personer på postkontoret och våra tappra försök att prata spanska med en blandning av italienska, engelska och lite svenska kunde vi till slut få tag på det. God morgon! Då är dagen här för att vi ska lyfta upp båten på land. Jätteskönt att få det gjort. Vi var inne i byn här igår och hämtade paketet med propellen. För givetvis hade det blivit något fel då när det skulle levereras till marinan. Så att man fick hämta det på postkontoret. Så att vi sprang dit och lyckades få tag på det innan de stängde. Så att det var jätteskönt. Ja, idag lyfter vi och går allting som planerat så kan vi sjösätta redan i övermorgon då. Vi tänkte att vi ska hinna spola av båten och göra lite mer grejer än bara propellerbytet. Så ja, vi håller tummarna. Oj, det var en till. Oj! Gud. Vi var ganska nervösa inför att plocka upp båten på land. På vägen mot kranen var det märkligt tyst ombord. Ingen sa ett ord, som om vi båda höll andan samtidigt. Det var nästan som vi försökte smyga förbi och inte väcka båten, eller kranen. Vi visste att det skulle gå bra, men just i den stunden kändes det som att så mycket stod på spel. Så där satt vi, stirrade rakt fram och låtsades som att vi var coola. Men innerst inne var vi bara väldigt, väldigt tysta.
Skräck i båten, aldrig varit med. Stress. Nu verkar vi vara på plats. Och för er som har missat det behöver vi alltså byta ut vår propeller, en gammal Max-propp, på grund av att vi började känna av stora skakningar när propellern hamnade i vissa lägen. Framförallt gick det inte att motorsegla då bladen på propellern då tycktes låsa sig. Vi visste redan om att bladen var något glappa, men vi hade hoppats att det inte skulle bli ett problem. Tyvärr blev det en dyr läxa att vi inte bytte ut propellern redan i Sverige, då vi nu fick åka upp på land igen för att lösa problemet. Då är vi uppe på land då. Skönt att allting gick bra. Satan vilken stor travel lift det är. Och kan lyfta upp till 180 ton. Och vi tycker att Lyra är tung med sina 20 ton. Anyway, vi har precis käkat lunch och nu ska vi sätta igång och jobba direkt. Vi ska börja med att rengöra den gamla propellern och axeln och så vidare. Så att vi kan sätta dit den nya. Ja. Direkt i princip. Eftersom vi vill försöka komma i vattnet redan i övermorgon så har vi lite att greja med. Efter ungefär en kvart på land hann Lyra återigen förvandlas från ett hem till en byggarbetsplats. Ja, det där har gått supersmidigt faktiskt. Vi trodde det skulle vara bra mycket besvärligare och framförallt få av den gamla propellen. Men den kom av fint med ett
litet snyggt ryck och ja, den andra gick på bra. Så att vi åker faktiskt i vattnet redan imorgon. Det känns jätteskönt för vi är sugna på att komma vidare längre söderut. Och med lite tur hinner vi i kapp Erik och Bianca också. Vi saknar deras sällskap redan. Och ja, komma ur späckhuggarbältet här. Jag och Leo har duschat och ska faktiskt ge oss ut på restaurang. Det är väldigt sällan det sker. Men för det får ni stanna hemma, tyvärr. Så ses vi i nästa avsnitt istället. Då vi kör raka spåret ner mot Gibraltar, gissar jag. Vi får se hur långt vi kommer. Men tills dess, tack för att du har tittat. Ha det så bra.